Hej, Jonas Öster heter jag och jag kommer från Academedia där jag jobbar som IT-arkitekt. Och jag tänkte jag skulle prata lite grann om hur vi ser på federerad inloggning och sådana saker i stort, hur det passar in i vår strategi och i vår kanske ganska speciella värld. Academedia är, tror jag, Nordens näst största utbildningsanordnare efter Stockholms stad, som är väldigt stora. Och vi har verksamheter från förskolor, grundskolor, gymnasieskolor, gymnasialvux, grundvux, svenska för invandrare, yrkeshögskolor och en del uppdrag åt Arbetsförmedlingen. Så vi täcker ett väldigt brett område och det är väl en drygt 30 olika skolverksamheter som tillhör Academedia. Och därutöver så finns då någonting som heter Academedia Support AB där jag jobbar, som man kan se som en sorts intern konsultorganisation för stödfunktionerna. Där har vi IT, vi har ekonomi, vi har HR och sådana saker. Och vi servar alltså allihop av de här olika verksamheterna. Rikta mot datorn. Ja, just det. Den klassiker där jag försöker rikta den mot skärmen. Liksom, det hjälper inte. När Dagens Academedia skapades kan man säga var 2008. Då dåvarande Academedia-koncernen gick samman med en koncern som heter New Learning. Och vad som hände då var bland mycket annat en liten, eller inte så liten, kulturkrock när det gällde hur man såg på IT. Gamla Academedia trodde på frihet för de olika skolverksamheterna, att de hade blivit bra genom att få jobba på sitt sätt och det skulle de få fortsätta göra. Så det fanns ingen enhetlig IT-strategi, ingen enhetlig eller ingen IT-avdelning, utan det fanns en massa små olika IT-hanteringar. Medans A New Learning hade den gamla, kanske mer klassiska företagstänket, men lite monolitiskt så där, att det här är din IT, varsågod, här har du din fint nedlåsta dator. That's it. Det där ledde ju till en hel del debatt och det slutade med en strategi som lite grann tanken ska se ut så här, där man har frihetsgrad på den ena axeln och hur nära det är till den pedagogiska kärnverksamheten på den andra. Så att ju mer du är nära den pedagogiska verksamheten, desto större frihet har de olika skolverksamheterna att välja sina egna system. Specialpedagogiska program är en sån sak som då ligger vid den högsta graden av frihet. Vid den lägsta ligger saker som nätverksinfrastruktur, utskriftshantering, ekonomi och HR. Men inte minst heller då identitetshantering, då både inloggningar och provisionering av konton och sådana saker. Lite mitt emellan, men snarare åt det fria hållet, ligger elevregister och lärplattformar. Så det innebär att även om vi är en organisation på ett sätt så har vi en flora av system och den växlar dessutom en del beroende på, ja, men man kanske kommer fram till att nej, men vi föredrog det här elevregistret framför det där eller den här lärplattformen, så nu byter vi. Parallellt med den här processen att komma fram till den här hanteringen av frihet kontra samordning så händer det saker i omvärlden, men det blev allt tydligare att om vi ser på 90-talet och en bit in på 2000-talet så idén om vad är IT, den fick folk ganska mycket från jobbet. Det var det som man hade på datorn på jobbet om man nu hade en dator ens. Men nu här i mitten av 2000-talet, eller mitten av 2010-talet ska vi säga, 2005, 2006, 2007, så har det allt tydligare att folk kom till jobbet eller till skolan med en egen idé om vad IT är, som de hade fått ifrån vad man använder hemma och började också ställa krav på att få använda sådana saker. Och det här sammanföljer också med att det börjar växa upp det här vi kallar molnet. Eller som vi en gång i tiden kallade IT 2.0. Det var på 2005-talet. Tänk vad snabbt det har gått. Det är ingen som säger IT 2.0 nu. Eller webben 2.0. Det här sammantaget ledde fram till tanken att vi kanske inte ska leverera system som IT-avdelningen på Academedia. Vi kanske inte primärt ska vara det, utan vi kanske primärt ska göra det möjligt att använda de system som man vill ha på ett någorlunda praktiskt vis. Och det ledde fram till en sorts navtänk. Det är kanske svårt att se att det här föreställer ett nav. Ser mer ut som någon
någonting från någon lite obehagligt organiskt från någon science fiction film eller något. Men tanken är då att vi här har en sorts nav som handlar om att tillhandahålla hantering av identiteter och säkra vad de är och behörighetsgrunden. Och även kunna koppla samman då annan dataintegration från de olika system som används. Och här ute i det berömda molnet då, så kanske det ligger diverse, det gör det. Elevregister, flera stycken och flera lärplattformar. Det kommer in konsumenttjänster som Google Apps exempelvis, som i och för sig nu finns paketerat för skolan, men det gjorde det inte när vi började tänka på det här sättet. Och även rena affärssystem. Det handlar ju då både om att man behöver kunna hantera inloggningar och kommunicera data på olika sätt. Vi har fortfarande interna system, givetvis. Vi kommer säkert aldrig komma ifrån det. Men rörelsen är ändå ganska tydlig häråt på mångt och mycket. Och då seglade federering tidigt upp som en väldigt viktig komponent i det hela. Det fanns ett problem då. Jag tror jag försökte gräva lite grann i vår historik. Och jag tror att det var 2010 som vi började använda den första tjänsten som vi hade federerad inloggning till. Och rullade ut lite större 2012 Office 365 med federerad autentisering. Och vi försökte ju pusha våra leverantörer att så mycket som möjligt, och det försöker vi fortfarande att stödja de teknologierna. Det har kunnat gått ganska trögt i många fall. När det gäller de stora leverantörerna så är de kanske trögrörliga och konservativa. Men när det gäller de små, som de flesta är i skolbranschen i Sverige, så kanske det handlar mer om resurser, men också att man inte riktigt sett affärsnyttan alla gånger. Och där måste jag säga att skolfederationen nu kanske de sista två åren framförallt seglat upp som en jättebra draghjälp i den processen. Och där hoppas ju vi att vi också kan vara en draghjälp åt hela federationen. För att det är helt övertygad om att det är, behoven av den här sortens autentiseringar blir allt större. Jag brukar säga ibland att den leverantör som klarar av att leverera lösningar till hela Academedia på grund av att vi då har tillåter en sån spretighet när det gäller system och har så olika behov i olika verksamhetstyper. Den leverantören den kan då leverera till vilken kund som helst. Men vi brukar vara ganska utmanande att jobba med på grund av det sättet som vi hanterar oss internt. Att vi är egentligen inte ett företag på många sätt, utan vi är som 35 kanske. Och det visade sig ju att vi var en utmaning även för skolfederation.se när vi började diskutera mer för något år sedan. Nästan två år sedan kanske, som de första kontakterna var. Och det var just det du berörde lite grann här nu, att Academedia är inte skolhuvudmannen, utan varje skolverksamhet här uppe är skolhuvudman. Vi pratar ju alltså om 30-35 verksamheter någonstans. Och den här lilla spiken på er kurva där, på hur många som var anslutna, den representerar att vi till slut nu har anslutit, sa du 23, var det så många? Kanske var ännu mer, men det var många kontrakt som skulle skrivas. Jag försökte räkna och fick det till 21, men det kanske var 23. Jag räknade lite snabbt där. Som nu är anslutna till Skolfederation. Och det innebär alla våra förgrundskolor och alla våra gymnasieskolor. Tyvärr så innebär det inte vuxenutbildningarna i dagsläget. För där har vi den lite speciella situationen, och den här gäller ju inte bara oss, utan de flesta som bedriver sådana verksamheter, är att om vi pratar om, jag vet inte om yrkeshögskolorna skiljer sig åt, men om vi pratar om svenska för invandrare eller grundvux eller gymnasievux, eller för den delen utbildningar som Arbetsförmedlingen uppe och skriver, då är inte vi som är skolhuvudman. Och hela konstruktionen här i Skolfederationen är att det är skolhuvudmännen som går med. Och det är ju kommunerna som är skolhuvudmän. Och det blir ju lite konstigt om vi kommer och kräver att en kommun ska gå med i Skolfederationen för att vi vill kunna använda Academedias gemensamma inloggningshantering för de här verksamheterna. Jag hoppas ju att vi kommer att komma framåt, och jag vill verkligen poängtera att de här svårigheterna som har funnits där har ju Skolfederation.se varit väldigt, väldigt hjälpsamma och väldigt, väldigt konstruktiva. Så jag hoppas att vi kommer att kunna lösa alltihopa.
Var ligger vi lite mer rent konkret med... Skolfederation. Ja, vi har rullat ut till alla gymnasieettor, nästan åtminstone alla gymnasieettor, nu till höstterminsstart. EdQ som är ett mattediagnosverktyg som alla ska köra. Nu kan ni sträcka på er lite där borta. det har väl gått tämligen smärtfritt för oss, kanske inte riktigt lika smärtfritt för EdQ. Vi hade ju jobbat med federering i flera år innan, så vi hade infrastrukturen på plats redan. Och jag tror att det fungerar ganska smärtfritt för användarna. Jag har inte hört så mycket mer än så åtminstone. Schoolsoft har vi testat en del med. Där kommer det bli en ganska stor sak, för Schoolsoft används väldigt mycket. Väldigt många av våra verksamheter. Det är inte enda elevregistret, men det är stort. Där är vi under test och hoppas kunna börja med en pilot inom bara några få veckor. Och rulla ut det fullständigt då. Nationalencyklopedin ligger i den berömda pipen, och sen skrev jag på sikt alla skolsystem via skolfederation.se. Det är en ambition, och det var lite kul för att medan jag satt där för 2 timmar sedan så fick jag ett mejl från en person på verksamhetssidan som sa att vi måste genast få skolfederationsinloggning till inläsningstjänst, och sen så bifogar de tekniskt dokument här. Så det finns mycket rörelse där, och från att ha varit drivet från IT-avdelningen så är det ju nu drivet ifrån liksom användarna. Att de kanske struntar i om det heter skolfederation eller vad det heter, men de vill ha single sign-on. De vill ha den smidigheten. Parallellt så rullar vi ut ett antal, fortsätter att rulla ut andra system med andra föreningslösningar. Och Google Apps, eller GAFE, Google Apps for Education, Chromebooks är en stor grej där. Och där måste jag ju säga att vi får single sign-on med Office 365 redan idag och Skolfederation. Och vi har inte behövt göra något särskilt för det. Jag tror att själva nyckeln är att det ligger på samma federeringsserver. Och samma sak i test, så har vi fått det med Google Apps. Det är klart det vore trevligt om de var med i Skolfederationen, så skulle man kunna ha samma attributmappningar och samma metadata. Men det går att få det att fungera ändå. Jag tar den manuella vägen. Om vi pratar om utmaningar, så är en sak som är lätt att glömma bort, men som jag tycker är en större utmaning än inloggning, så är det faktiskt utloggning. Och det kanske inte är så stort problem om man har ett system, men om man har flera system som loggar in med en federerad tjänst. Vad ska hända när jag loggar ut ur exempelvis EdQ? Om jag också är inloggad på Office 365 och GAFE och Schoolsoft. Ska jag bli utloggad ur alla? Ska jag få upp en ruta där jag får välja vilka? Kommer det att fungera likadant i alla webbläsare? Nej, det kommer det inte göra. Så den frågan är faktiskt inte helt ursäkta, inte helt banal. En annan fråga som inte är banal och som Robert berörde i morse, men han pratade om det som livscykelhantering, det är det jag kallar för provisionering, det vill säga att det finns behov av att flytta information om exempelvis vilka klasser elever är med i, vem som är lärare för den klassen, vilka kurser och så vidare till system som exempelvis EdQ. Och det har vi ju lösningar för, men det finns brister på den enhetlighet och väl etablerade standarder där. En tredje sak som börjat segla upp för oss och som jag tror att alla kommer att börja märka så småningom om man inte redan gjort det. Det är att man ju också behöver få tillbaks information från de här systemen. Om man nu börjar jobba med ett pussel av olika system som Helsingborg visade där, eller om vi nu kallar det för ett nav, så finns det kanske information man vill ha ute i de här systemen spridda. Exempelvis så skulle man kunna tänka sig att man vill få ut resultaten från mattediagnosen i EdQ, kunna korrelera det till de nationella provresultaten som kommer lite senare och som läggs in i Schoolsoft. Och vilja korrelera det i sin tur med behörighetsgraden hos lärarna, vilket ligger i ett tredje system som vi för övrigt håller på att rulla ut en federerad inloggning till. Och hur man löser det tror jag är en utmaning som kommer att komma starkt de kommande 2-3 åren. Okej, det var det jag hade att säga. Okej, du ser många utmaningar framför dig. Mycket bra. Ja. Har vi någon snabb fråga medan Mick gör sig redo? Någon liten fråga? Jag har besvarat allt. Alltså. Ja, det verkar så. Ja. Men, Yep.